Idag är det ju en historisk dag att vi får välkomna de nyinflyttande till Täby Park. Ja, här blir det ju en levande stadsdel givetvis med bostäder, affärer. En stor park kommer också bli mitten i Täby Park. Jag tycker att det känns ett väldigt bra läge. Det är liksom, de ska ju bygga en park här sen och då blir det nöt i den och sen har vi en innergård här. Så det blir liksom mycket grönt på området och sen så finns det ju nära till Ensta krog också liksom, om man vill gå där på elljusspåret. Det som gör ett område väldigt attraktivt, det är ju inte bara bostäder utan det är den servicen som kan ges till de invånare som flyttar hit. Varmt välkommen till Täby Park.